Hej, välkommen till oss på Ants. Hugo Laxering heter jag. Carl-Johan Hamilton. Du är här för att du är intresserad av IT-rekrytering, tror jag. Visa det. Och vi är här för att vi har hållit på med IT-rekrytering i... Ganska länge. Alldeles för länge. Verkligen. Nej, man förstår det här, att man vill hålla på mer och mer. Det kanske blir viktigare och viktigare. Ja. Men vad ska jag säga, i början så fattar vi inte. Det är inte lätt. Det är inte lätt att rekrytera utvecklare och annat folk inom teknik och IT. Och vi har jobbat många år för att hitta modell som faktiskt fungerar. Mm. Och den fungerar. Det så. Ja, många hundra teknikfolk varje år. Ungefär 95% av projekten. Ja, vi mäter. Så att du inte ser det, läs mer och lär det fungera. Och kontakta oss så vi får träffas. Så kan vi berätta mer. Det är komplext faktiskt och spännande.